både guldfoajén och denna introduktion inför kung Roger av Szymanowski och med text av Ivaczkiewicz. Och denna opera är ju inte särskilt känd i Sverige, och därför så tyckte vi här på Operan att det kunde vara lämpligt att göra en lite längre introduktion för att verkligen i alla fall försöka lära känna de här två upphovspersonerna och det här verket lite bättre. Och för att detta ska vara möjligt så har jag bjudit in några kännare. Här sitter Thomas Håkansson, översättare från Polska institutet. Bo Lövendal, musikkritiker, främst på Svenska Dagbladet. Och vi är också väldigt glada över att vi har Gunnel Fred här från Dramatens ensemble som ska läsa några texter. Och här i mörkret så finns Jakob Nowak som är violinist här i hovkapellet och polsk, kommer från Polen. Och sen har vi också Sasha Jankiewicz som är repetitör och pianist, och de ska spela musik av Szymanowski. Jag själv heter Katarina Aronsson och är dramaturg här i Operahuset, och jag tycker alla medverkande här kan få en applåd. Ja, Kung Roger, den hade premiär den 16 mars. Den är regisserad av Mariusz Trzeliński som är en mycket etablerad polsk regissör, filmregissör som mer och mer har ägnat sig åt opera. Det här var hans femte uppsättning av Kung Roger, ett verk som han sa när han satt här och berättade om verket på premiärsamtalet. Är ett verk som han är helt förhäxad av. Och vi fick också veta då att han ska sätta upp det igen i Salzburg om 2 år. Och det här är ju en fascinerande historia som Szymanowski och Ivaczkiewicz har skrivit, som ju löst bygger på bakanterna, men som också är ett expressionistiskt och väldigt existentiellt drama, om man ska tro Trzeliński och även upphovspersonerna. Och för att vi ska kasta oss in i den här världen så tänkte jag att vi först skulle höra en dikt av Ivaczkiewicz som du, Thomas Håkansson, har översatt speciellt för det här tillfället. Och sen ska vi höra en sats ur Szymanowskis svit för violin och piano som heter Myter. Och den här satsen, den heter Narcissus. Om 1000 år har tiden jämnat kupolerna med marken, och våra namn är glömda länge sedan. När vi ser på stjärnorna och vågorna håller vi andan inför heligheten, och där i andan om bor redan intigheten. Vi håller andan bara som en övning inför dagen när vår andning helt förklingar. När skogen, stjärnorna, liksom vi själva, blir en droppe upp på dödskerubens vingar. Allt du lever för, det är väl skönheten, så sägs det. Mister sin betydelse och evighetens bojor brister. Så medan du ännu förmår betrakta himlen och dess djupa blå safir, gör det. Inget annat skall dig fattas. Det är ändå mull du blir. Thank you.
Tack så jättemycket, Jakob och Sascha. Så fantastiskt att få liksom en försmak av det som kommer sen under kvällen. Jakob, du har ju studerat musik i Polen. Och Szymanowski, vad betyder han för unga musiker i Polen? Alltså, för mig är det jättespeciellt att spela det här, för att det är faktiskt det bästa vad vi har att erbjuda i Polen i musiken, och det känns väldigt väldigt viktigt och väldigt personligt för mig. Ja, det är fantastiskt att vi har er här som kan liksom hjälpa till, kanske lite grann även bland kollegorna i orkestern, att liksom förstå det tonspråk som det här är. Ja, just det. Och hur uttalar man titeln på den här operan? Jag vill höra det nu helt korrekt på polska. Alltså, den heter Król Roger. Bra, tack så jättemycket. Och nu ska ni få gå iväg och förbereda er inför föreställningen. Tack så jättemycket än en gång. Tack. Ja, det är kanske någon som undrar varför Bo Lövendahl sitter här. Eftersom han oftast är kritiker och skriver recensioner. Du skrev även en recension just efter premiären. Ja. Mm. Men det är ju så att du har ett polskt förflutet. Berätta. Ja, det är länge sedan. Men jag var i min ungdom så arbetade jag som lektor i svenska på Jagiellonska universitetet i Krakow. Och du har berättat hur du lärde dig polska. Jag har fortfarande inte lärt mig polska. Nej, men du sa att det var ju, du hade väldigt duktiga elever där på universitetet. Och ja, de, fantastiskt duktiga elever. Ja, ja. Som lärde sig svenska, men de lärde dig. Genom att lära ut svenska lär man sig väldigt mycket av det språk som eleverna har. Så det är alltid väldigt nyttigt att jämföra språk med varandra. Ja. Ja, vi har försökt lära oss lite polska här nu när vi har arbetat, men det är inte så lätt. Det är väldigt mycket konsonanter i detta språk. Man vet inte riktigt hur det ska uttalas. Thomas, du har också ett förflutet på universitetet i Krakow, men ja. Du läste polska där. Ja, jag läste polska både i Stockholm och sen gick jag på en språkkurs i Krakow. Senare läste jag teatervetenskap i Stockholm och 2 terminer teatervetenskap i Krakow. Ja. Det tog ju några år för Szymanowski och Iwa Czkiewicz att skriva den här operan, 6 år. Och det började 1918. Operan hade sedan premiär 1926. Men du har lovat att berätta lite grann om tillkomsthistorien, Thomas. Just det. Det var ju så att i juni 1918 så träffades den unge och då ganska okände poeten Jaroslav Iwaszkiewicz och hans 12 år äldre släkting, den då redan välkände kompositören Karol Szymanowski. De träffades i en ukrainsk stad som då hette Elisabethgrad. Där bodde familjen Szymanowski efter att deras gods hade exproprierats nyligen. Den staden heter idag Kropyvnytskyi om ni letar efter den på kartan. Och de fick idén att skriva en opera tillsammans. Och idén utvecklades sen under en livlig brevväxling och under ett andra möte hösten samma år i Odessa, vid Svarta havskusten. Iwaszkiewicz skrev klart librettot ganska snabbt, men sen arbetade Szymanowski med det i flera år och skrev om väldigt mycket. Så man kan väl säga att librettot är väl både Szymanowski och Iwaszkiewicz som står bakom. Och det här, deras första möten ägde rum i en mycket speciell period i Polens och Europas historia, när en gammal ordning höll på att gå i graven för att ersättas av en ny. Och det här kan man också säga att det återspeglas i operans handling, för här kommer ju herden och välter allt över ända och gör att kung Rogers rike, kung Roger själv, hans personliga värld och hela hans rike liksom förändras i grunden på grund av herdens nya religion som han kommer med. Och vad var det då för en gammal ordning som höll på att starta samman? Jo, dels var det så att Polen hade i 123 år varit utraderat från Europas karta genom Polens sista delning 1795. Och nu i slutet av första världskriget höll Polen just på att återuppstå genom en del krigiska insatser bland annat. Och bara några månader efter deras möte kom Polens självständighetsförklaring. Dessutom hade ryska revolutionen brutit ut ett år tidigare. Och Szymanowski och Iwaszkiewicz, de hörde till gamla polska adelssläkter. Traditionellt var det nämligen så att den polska adeln var det ledande skiktet i Ukraina, som var en gammal polsk provins sedan många hundra år. Sen blev det en rysk provins från 1795,
Men det var fortfarande den polska adeln som var de ledande, medan bönderna talade ukrainska och judarna talade jiddisch, de tre stora folkgrupperna där. Och då, på grund av revolutionen då, så stormades godsen, den polska adelns gods, och Iwaszkiewicz har skrivit att Szymanowskis flygel hamnade i dammen, familjen Rzewuskis porträtt på Balzac brändes, fastän Marschas hem jämnades med marken och trädgården högst ner. Och dessutom pågick en väpnad självständighetskamp för Ukraina mot den ryska kommunismen, och det ryska inbördeskriget mellan röda och vita pågick. Så Ukraina var en ganska farlig plats på den här tiden, och därför skulle också Iwaszkiewicz samma höst flytta till Warszawa, som var lite säkrare. Och Szymanowski berättade då om sin fascination för Sicilien, där han hade varit några år tidigare, och om kung Roger, som var en upplyst härskare på 1100-talet, som bland annat hade många... Han stod för, dels var han krigisk, dels stod han också för en tolerans och öppenhet, och hade många grekiska och arabiska lärda i sin tjänst. Och i operan finns ju då kung Rogers rådgivare Idrissi, som är en arab, framgår. Och det är väldigt detaljerade scenanvisningar i originalet som förlägger operan till vissa bestämda platser på Sicilien. Det kommer vi inte att få se ikväll, för att vi har en helt modernistisk, mera drömlik scenografi som inte får något att tänka på Sicilien. Men det kan vara spännande att veta i alla fall att det var det som var tanken. Och en viktig inspiration för det här dramat, librettot, var Euripides drama Bacchanterna, som ju också bygger på att det kommer en okänd person till kungariket och förkunnar en ny religion. Och den personen har då blivit herden i det här spelet. Och man kan undra varför det inte sägs tydligt att herden egentligen ska vara Dionysos, som var tanken. Och det kan bero på att då för tiden så förstod bildade personer det i alla fall, för alla hade den grekiska kulturen ganska klart för sig. En annan intressant detalj är att både Iwaszkiewicz och Szymanowski var homosexuella. Och enligt vissa uttolkare så återspeglas det i operans handling, därför att Roger känner starkt begär efter herden, och hans äktenskap med Roxanna, hustrun, är ganska dött. Och vissa forskare menar också att Karol och Jarosław hade ett förhållande den här sommaren när de dessutom skrev operan, så att det var både ett intellektuellt, konstnärligt och erotiskt möte. Och hur det var med det vet vi inte riktigt, men det är ju spännande att spekulera i kanske. Och det finns ett citat ur en av Iwaszkiewicz många memoarböcker där han skriver lite om deras möte. Där kan man nog tolka in en förälskelse också om man vill. När jag tänker på kung Rogers tillkomst ser jag framför allt just detta ögonblick. Vi satt på den höga havsstranden i en position där jag såg Karols siluett mot det blågröna havsvattnet. Det var första gången jag såg havet. Och där satt vi i många timmar och talade om hur den vår kung Roger skulle bli. Och om hur många olösliga gåtor vi skulle lämna till publiken och lyssnarna. Och till regissören och iscensättaren. Så om ni tycker att någonting är gåtfullt så är det helt medvetet. Kan ni det? Ja, det är väl kanske därför också som Trilinski har kunnat sätta upp den här operan 5 gånger. Och vill sätta upp den igen och igen och igen. Därför det finns så mycket hela tiden att gräva fram i det här verket. Det är väldigt fascinerande. Vi ska få lyssna på ett lite längre avsnitt nu. Just det, jag ska säga något om det. Det är ur en lång novell som heter Moder Johanna av Änglarna, i svensk översättning av Katrin Berg, ska vi säga. Den kom ut på 70-talet, finns på Stadsbiblioteket om ni vill läsa hela sen. Och den bygger på en verklig historisk händelse, hur några franska nunnor troddes vara besatta av djävulen på 1600-talet. Men Iwaszkiewicz har då flyttat handlingen till sitt kära Ukraina på 1600-talet. När han kom in i rummet på vinden var moder Johanna ännu inte där. Han knäböjde vid gallret som var ett enkelt trästaket av ohyvlade bräder. Han pressade huvudet mot det, slöt ögonen och bad. Han bönföll Gud att göra denna kvinna frisk. Han öppnade ögonen. Moder Johanna låg på knä på andra sidan gallret och såg på honom med stora ögon. Han hade inte hört någon kom. När han såg hennes ögon fylldes han av outsäglig glädje. Som om han hade återfunnit stillhetens förlorade rike. Moder Johannas ögon var vidöppna så att ögonvitorna blänkte kring hennes blå iris. Det lurade galenskap och förväntan i dem.
Det fanns inget lugn i dem. Men fader Sorin hade funnit ro i trädgallret. Medan han höll sig fast med båda händerna i det kvistiga virket reste han sig som ur en avgrund mot en människa som knäböjde på andra sidan. Varför har du bett mig komma? Frågade moder Johanna viskande. Jag vill din frälsning, viskade fader Sorin. Var finns frälsning? Frågade moder Johanna högre. Det är så svårt att vara ärlig, sa hon till synes utan sammanhang efter en stund. Säg ut, ropade fader Sorin och sträckte fram händerna genom gallret. Säg allting, min dotter, allt som plågar dig, allt som sliter i ditt inre. Jag tar allting på mig. Jag övertar dina synder och din orättfärdighet. Du kommer att bli ren och leva syndfri. Säg allt. Moder Johanna tycktes tänka efter. Hennes ögonlock sänktes något. Och under dem såg hon på fader Sorin med en satanisk blick. Lång och fylld av förakt. Aldrig tidigare hade fader Sorin så starkt känt vem som var herre över moder Johannas själ. Och aldrig tidigare hade han så starkt önskat att han kunde driva ut den från hennes själ. Även om han skulle få in den i sin egen. Han utbrast. Åh, ensamhetens dotter. Åh, det förtorkades demoner. Åh, Satan. Du är ett starkare galler än detta av trä. Du är den som skiljer den ena själen från den andra för att de inte ska förstå varandra. Moder Johanna såg kallt på sin biktfader. Ögonen var på nytt vidöppna. Det värsta är, sa hon med sin sträva, svala röst. Det värsta är att jag tycker om djävulen. Besattheten skänker mig glädje. Jag är stolt över att detta öde har drabbat mig. Jag känner en viss befrielse av att demonerna plågar mig mer än någon annan. Det finns 4 kvar i mig. De andra har du drivit ut, tillade hon. Liksom beklagande. Vad återstår av mig om det inte finns någon djävul kvar i mig? Då blir jag en liten tråkig vanlig nunna som inte vet hur man ska nå den eviga saligheten. De ord som moder Johanna yttrade fyllde fader Sorin med bävan. Min dotter, sa han. Du syndar alltid av högmod. Och jag tror inte att det är Leviatan som väcker den synden i dig, utan du själv som blivit Leviatan i din själ. Du tänker bara på din egen upphöjelse. Du ropar tillbaka de djävlar som har lämnat dig, därför att du föredrar att hysa 8 istället för 4. Be om ödmjukhetens dygd. Djävlarna inom mig blir rasande när jag ber om ödmjukhet, sa moder Johanna helt lugn. För mig finns ingen räddning, fader. Plötsligt sträckte moder Johanna på sig som en katt. Hon rätade inte på sig utan flög upp och blev stående. Hon var så liten att när hon stod var hon knappast längre än den knäböjande fader Sorin. Hon närmade sig gallret, lutade ansiktet mot spjälorna och sa snabbt och ganska lågt. Men vad är det för väg du visar mig? Vart för den? Vart leder du mig, galne svartrock? Du vill bara att jag ska lugna mig, behärska mig, bli liten och ringa så att jag blir likadan som de andra nunnorna. Bra, då säger jag dig, jag själv öppnar många gånger min själ för demonerna. Jag kan inte så noga beskriva det, men jag behöver bara glänta på porten så kommer de in. Åh, om du kunde göra mig till ett helgon. Det är min enda önskan.
Men du vill göra mig lik 1000 gånger 1000 människor som irrar runt utan mål i världen. Du vill göra en sån nunna av mig som är lik den dotter, moder och äkta maka min far ville göra av mig. Du vill se mig be morgon, middag och kväll. Du vill att jag ska äta stuvade bönor dag ut och dag in. Och vad lovar du mig istället? Frälsning. En sån frälsning vill jag inte ha. Om jag inte kan bli ett helgon föredrar jag att bli fördömd. Förstår du? Du som är präst, där du höjer dig över mig. Vilken fruktansvärd olycka det är att inte kunna bli ett helgon. Tänk dig att vara helgon, att förstå allt, vara i Guds famn, vara den trognaste i den gudomliga visheten, att smälta samman med det eviga ljuset och ändå förbli på jorden, stående på altaret, omgiven av rosor, rökelse, ljus, att återkomma i allas bön, att leva vidare i alla fromma böcker. Åh, det är livet, det eviga livet. Nå, annars är det bättre att vara bland djävlar. Fader Sorin drog sig längre bort från gallret ju mer strömmen av de torra, snabba och lidelsefulla orden föll över honom. Han kröp på knä mot väggen som om han fruktade att moder Johanna skulle smitta honom eller såra honom med sitt otyglade tal. Han nästan slingrade sig på golvet och såg med fasa på det smala ansiktet som pressades mot trägallret och de långa fingrarna som sträcktes genom gallret, gestikulerade och räcktes mot honom som om de ville nå honom och gripa tag i hans arm. Håret reste sig på hans huvud. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Han gjorde korstecknet över sig själv och över moder Johanna. Lugna dig, min dotter, stönade han. Tänk på vad du säger. Han kröp fram till gallret, sträckte händerna genom det och tog moder Johannas händer. Moder Johanna skälvde och ville dra åt sig sina händer, men fader Sorin höll dem hårt. Han drog dem genom gallret och kysste dem vördnadsfullt. Då störtade sig moder Johanna mot gallret och lutad mot det började hon skaka under hjärtskärande gråt. Fader! Fader! Upprepade hon snyftande. Gör mig till ett helgon! Fader Sorin släppte hennes händer och lutade pannan mot golvet. En ohygglig smärta skakade hela hans kropp. Han lyfte blicken. Moder Johanna knäböjde tätt in till honom och såg honom rakt i ansiktet. Nej, min dotter, stönade han. Det kan jag inte. Han böjde huvudet, lutade det mot det ohyvlade trädet. Och en häftig gråt skakade hans bröst. När han snyftade märkte han hur moder Johannas smala händer tog om hans huvud och höll det fast, mycket fast. Och i samma ögonblick märkte han plötsligt hur moder Johannas fyra djävlar gick in i honom. Ja, otäcka saker. Vi pratade ju lite grann om det här tidigare, Bo, och konstaterade att det här är ju väldigt operamässigt. Och det har ju, även den här texten har ju faktiskt blivit det är opera. Ju en, det här är en polsk opera. Det finns av en annan polsk tonsättare, nämligen Penderecki, som heter Djävlarna från Loudun. Som vi kanske får se här någon gång. Ja, det är ett tips till oss att vi helt enkelt. Vi kanske har kommit in på en polsk linje nu. Vi kan alltid hoppas. alltså man märker ju här i den här texten att det finns mycket av den tematik som även finns i Kung Roger. Alltså det handlar om
den onda kraften och den goda kraften, och det handlar om religion och galenskap och besatthet och till viss del kanske lite erotik tycker jag man kan ana i den här scenen också. Och allt detta finns i Kung Roger, där det som alltså handlar om en kung i ett rike där han bor med sin hustru Roxanne, och till detta rike kommer denna herde och allting som han tidigare har trott på något vis ifrågasätts. Den här herden, hur ska vi uppfatta honom, tycker du, Bo? Det stämmer ju som Thomas sa att det är en Dionysos-gestalt. Man kan jämföra med just med Bacchanterna. Man skulle kunna jämföra med filmen Teorema, men den är ju 40 år senare än den här uppen, ja, av Pasolini, där det kommer en vacker ung man utifrån och förför alla, den ena efter den andra. Man kan väl se det som en gudomlig gestalt som har tagit en kroppslig gestalt och uppfattar det både som det finns drag av religiös besatthet och erotisk besatthet samtidigt. Det tror jag är grundläggande både för Szymanowski och Iwaszkiewicz. Och då är det intressant att se hur en regissör som Telinski gör när han gör den här operan för femte gången. Dessutom är ju Telinski inte den enda polska regissör som har satt upp den här operan. Även Berlikowski har satt upp den flera gånger under senare år. Det senaste decenniet har vi kanske sett 10 olika uppsättningar av den opera som annars inte har spelats mycket under en längre tid. Och alla hittar sina ingångar och sin egen balans av erotik och religion, kan man säga. Förnuft och känsla, det finns flera olika sådana motsättningar man kan jämföra med varann. Men jag tycker att det är en väldigt fin uppsättning som vi ser här i Stockholm just nu. Men den är ju inte särskilt erotisk. Vi får alltså se den uppsättning där Terlinski har tagit bort de erotiska elementen efter att ha gjort flera versioner där de lyftes fram. Och det är ju också väldigt intressant. Ja. Så att när man ser den här typen av renskalad, avskalad uppsättning, då vill man bara se den igen på andra sätt, tycker jag. Och det tycker jag är ett värde i den här uppsättningen. Tror du att det är annorlunda om man är polsk regissör och om man är till exempel dansk regissör? Kasper Holten har ju satt upp den här för inte så länge sedan. Alltså att det är ett annat angreppssätt? Absolut. Ja. Jag tror det är stor skillnad. Kasper Holtens uppsättning blev ju väldigt lyckad, och den dirigent som arbetar här ikväll arbetade med den i Australien för övrigt och hade stora framgångar med det. Men i motsats till Sverige så lyfte polackerna fram sina tonsättare. De är stolta över sina tonsättare. Polska städer har de flesta polska städer har en gata som heter Szymanowski-gatan. Filharmonin i Krakow heter Szymanowski-filharmonin. Konservatoriet i Katowice heter Szymanowski-konservatoriet och så vidare. Och den mest kända polska kompositören är förstås Chopin, eller Friedrich Chopin som han heter på polska. Men även Paderewski, Moniuszko, Szymanowski och levande tonsättare som Penderecki är kända i Polen på ett helt annat sätt än svenska 1900-tals tonsättare. Svenska operor från 1800-talet ser vi inte här särskilt ofta. Vi ser inte heller svensk opera från 1900-talet, till exempel från den tid som Szymanowskis opera är, 1926, samma år som Turandot hade den premiär. Den polska musiktraditionen uppfattar jag som mycket mer levande hos den polska publiken. Och det beror ju också på att de får tillfälle att uppleva de här verken. Mm.
Men är kung Roger verkligen en som i första hand polsk opera? Nej, det är det ju egentligen inte. Det är den kanske inte. Nej. Det satt jag, men det är kanske därför den spelas så mycket nu. Nu kanske, men tonsättaren är ändå väldigt polsk på något sätt. Han är en produkt av den polska miljön i Ukraina då, men det var ju en del av Polen under den här tiden. Men jag hörde, de spelade ju extra fint ikväll, Sasha och Jakob. Mm. Och det är ju så medelhavsmässigt. Liksom. Vi befinner oss verkligen på Sicilien, myternas värld. Narcissus tittar på sig själv och blir förälskad. Det är väl också en sort, det var ett väldigt välvald stycke. Ja, det är stycke. Lite så det är i Kung Roger också. Ja. Men det är ju faktiskt det. Och just ni kommer ju att märka, en del av det har säkert redan sett det, men ni kommer ju att märka att speglar är viktiga element i den här föreställningen. Mm. Så Kung Roger tittar på sig själv, och vem får han se om inte heden? Ja. Och det berättade ju Trilinski faktiskt om när han var här, att vi kom in på Ingmar Bergman förstås, eftersom han är filmregissör, och en av de viktigaste filmerna för honom var ju Persona. Och han sa att den där spegelbilden med Bibi Andersson och Liv Ullmann när de går ihop, den hade han verkligen använt sig av just i den här uppsättningen, med just den där spegelscenen som finns även här. Hur är din uppfattning av Szymanowskis roll eller position i Polen idag? Jag tror han fortfarande är mycket levande, och just de här senaste uppsättningarna har ju kommit på olika teatrar. Så det är inte bara en, liksom, man har spelat i Wrocław, i Warszawa, i Krakow. Olika uppsättningar på olika teatrar. Det kommer kanske, den tiden tar väl slut, och så hittar de någon annan opera att spela. Det som är årets jubilar är ju Moniuszko, 1800-talstonsättaren, född alltså 1819. Mm. Och Moniuszko kommer nu att spelas på flera håll. Mm. Den heter väl Halka? Det finns fler operor. Ja. Den mest kända heter Halka, och en annan heter Straszny Dvór. Mm. Men vad var frågan egentligen? Nej, men frågan var lite grann om Szymanowski. Han dog ju ändå på 30-talet, han dog liksom ganska tidigt. Och sen fick jag en känsla av att det har varit en period när hans musik kanske inte har spelats så mycket. Men idag är det ändå en revival kanske, eller? Ja, men jag tror alltså i Polen så är man mottaglig för många olika stilar och musikgenrer, tycker jag. Även väldigt moderna tonsättare som Penderecki är ganska populära i Polen till exempel. Mm. Och Szymanowski är ju väldigt originell typ av musik, väldigt egen. Och samtidigt ganska lättillgänglig, och det är ju liksom bara att ta emot. Mm. Lite impressionistisk skulle man kunna säga. Ja. Ivar Skevich, hur är hans position? Han levde ju mycket längre och hade liksom en helt annan roll i polsk kulturliv. Ja, alltså han räknas ju än idag till de stora 1900-talsförfattarna. Han dog 1980, var 86 år gammal då. Och i Polen har man ju mycket obligatorisk litteraturläsning på modersmålslektionerna i skolan, och grundskolan och gymnasiet. Och Ivar Skevich hör till dem som läses obligatoriskt. Till exempel den här Moder Johanna av Änglarna, som även har filmatiserats. Det hör till den obligatoriska läsningen. Håller du med? Är det här representativt, det vi har hört, det här utdraget och även det som vi ser på scenen här? Är det representativt för Ivar Skevichs stil? Eller? Ja, lite grann. Alltså, det är svårt att säga. Han var så enormt produktiv. Han har skrivit 20 diktsamlingar, 35 romaner, reseskildringar, kritik och en massa annat. Så visst, men det är representativt för en del av hans skapande i alla fall. Mm. Du har ju översatt en dikt till som jag tänkte att vi skulle avsluta med. Och jag får tacka också Polska institutet som har gjort det här möjligt, och Dramaten förstås som har gjort att vi har fått texten och dramatiken så levande. Och jag hoppas att det blir mer polsk opera. Nu har vi fått massor med idéer från Penderecki, eller från Moniuszko till Penderecki. Och jag hoppas att ni kommer tillbaks och ser mer av Kung Roger eller annat som vi spelar här. Och varsågod, Gunnar.
se dig inte om. Fastän ditt stackars huvud ofrivilligt drunknar i gamla tankars grönska. Och ser de sista fåglarna på himlens kupa. Betraktar spår av sommar i dammens ljusa glitter. Se dig inte om. Svalan flyttar nu. Men återvänder säkert en gång till framtidssläkten. Och se, så tätt med teletrådar upp i luften. Noter till min sång. Nej, bara svalans karta. Bortom dammen dunkar tåket och försvinner. Tegelbrukets röda, torra skorstenstorn. Mörkret faller. Natten slutar gömma sig. Skuggan sveper in dig. Det måste vara så. Åh Gud. Det svåraste. Jag visste inte det. Är att gå tankfull framåt. Inte se sig om.